Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Motortrend. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och ett, Speciellt Hockeymagasin här, vi kommer att prata med en man som har varit med oss mycket här, han är vår expert annars, men han har en grym karriär här, 14 säsonger i Färjestad med mera, med mera. Vi börjar, vi tar det här efter hand, men Thomas Rönnqvist, välkommen! Tack för det! Du har spelat 20 år, hade du 20 aktiva år? Ja, det blev det när man summerar det. Mm. Mm. När du var ung då, när du bodde i Småland och Vimmerby och hur, hur var det med sporten där? Nej, men det var ju liksom naturligt att man i den eh, kretsen som jag umgicks det var ju fotboll på sommaren och hockey på vintern och det, det fanns ju inte så mycket annat att göra heller. Det är en liten ort, 8000 invånare i, i stan, 16 i kommunen eller någonting sånt där. Så att det, det var ju mycket idrott. Ni hade ishall i alla Nej, inte på min tid. Då var vi utomhus. <laughs> men du, du TV-pucken och såna grejer då? Ja, det är klart att det blir ju så att man går och drömmer och hoppas. Och vi hade väl någon representant i TV-pucken lite då och då. Men det var ju naturligtvis något. Om man fick börja åka på lite läger och så där innan, så det var väl ett delmål, så att säga. Men då fanns det inga lag högsta serien, men jag mig, från Småland på den tiden? Nej, det var HV som var största laget i Småland, men de, de låg i, det hette väl allsvenskan och division 1 på den tiden, mm. tror jag, serierna. Så det, det var väl allsvenskan norra och södra och sen så var det division 1 och de låg i ettan. Mm. Uh, du kommer till Färjestad, berätta lite grann om den här resan. Ja, det var ju den Vevande TV-pucken var avverkad. Jag spelade två år i, i, i Småland. Och sen um, kom ju med A-laget när jag var 14 år i Vimmerby. Och, och um, uh, det gick ju väldigt bra där sista året. Du var år, 14 och det år. var 30 som du spelade med dig? Ja, ja, så var det. Mm. Men sen mitt andra, eller, andra år var det väl i Vimmerby. Då, då um, det var ju TV-pucken avklarad. Och, mitt tredje år var det nog. Då vann jag skytteligan där i, i den serien. och, och, och eh, Samma år så då visste jag lite grann att Färjestad hade sett TV-pucken och lite så. Det var väl några lag till som var intresserade. Men den stora anledningen tror jag var att det fanns en ungdomsledare här som hette Lars Linkvist. Linkan som många känner igen. Han eh, eh, bodde och verkade i, i Nässjö där med sitt jobb tillfälligt. Och då tränade han Nässjös A-lag samtidigt och de låg i samma serie som oss. Så han hade väl fått rätt så bra koll och eh, sände sina rekommendationer till Färjestad och sen, sen var det ju karl olof Hjalmarsson här då som tog kontakt. Tero du skriva kontrakt då Ja, eller ja, på den tiden med, med, med Kjell Glennert och Hjalmarsson, det var ju mer ett ett handslag och sen så fungerade det bara. Så att, men vi var ju uppe här jag och mina föräldrar och tittade och, och, och sen så var vi överens i stort sett. Direkt, så att det var inga konstigheter. Mm. Mm. Uh, hur bodde man då när man kom hit? Då? För du har egen lägenhet då? Ja, först, eh, första gången. Först, de flesta bodde ju på Rutsvägen, Svarvargatan där. där i, det huset, det bodde väl en sju, åtta spelare där samtidigt. Kalles Sandberg. Ja, precis. Och eh, Tommy Samuelsson hade jag ju mött både i TV-puck och i, i fotboll faktiskt, med landskapslagarna där. Småland-Västergötland spelade han ju i då. Så att vi kände ju igen varandra lite grann där och fann väl varandra ganska snabbt. Men första tiden då fick jag bo på Södra Kyrkogatan, det är Björn Skåres lägenhet. Snabbskrinnaren? Precis, han hade ju bara försvunnit, stycke till USA och sådär. De visste ju inte om han skulle komma tillbaka så där fick jag krypa in första tre månaderna innan. Sen blev den lägenhet ledig på Rutsvägen så att jag hamnade i det huset också bland de andra och det var ju naturligtvis jätteskönt. Och... Det var många hockeyspelare där det Ja, det var... Tana, då? Ja, men det var ju Harald Lyckner och Tommy och Janne Ingman kom dit och Tommy Möller och Kent Bengtsson och Hockey Hermansson. Så att det var ju... Men min generation, det var ju Tommy Samuelsson bodde under mig och ovanför bodde två killar som hette Janne Hidell och Beriot och Ottosson. De var ju med i juniorlaget och sen hade de väl ett, eller ett par år i A-laget innan de flyttade vidare. Men... Men vi eh, hängde ihop mycket och tränade mycket ihop och så vidare. Mm. Mm, hockeyn då, det var juniorlaget som gällde först? Det var juniorlaget första säsongen och sen eh, blev vi uppkallade till A-lagstruppen mitt andra år så att Vilken mm. var som gav alla möjligt då? Ja i juniorlaget då hade vi Nicky Johansson och Kiesen som tränare och Conny, det var ju hans första år i A-laget som A-lagstränare. Han hade ju haft juniorerna innan och sen mitt andra år här i Karlstad och så, så var det ju Conny som lyfte upp mig till, till A-truppen. Conny jag är en av de största ledarna som har funnits i färdigt här. Vad är vägen in innan för det, det blir ju det, var, det slog igenom med guld och det, på vägen vad som hände ja, på vägen? Där. Nej, för min del så var det ju... Eh, jag fick väl kämpa på det första hösten och sådär. Eh, fick väl inte spela så mycket. Sen, eh, på grund av skador och lite andra grejer, så fick jag debutera på riktigt. Vid, efter halva säsongen ungefär, mitt första år. Det var ju säsongen 78, 79 då. Sen eh, krigade jag till med den där platsen och blev kvar där. Och sen, eh, vi spelade väl, eh, var det semifinal eller final då? Vi fick en avgörande match i Göteborg mot Djurgården tror jag det var. Men eh, då, då sa ju Conny också att eh, vi ska satsa ungt nu och så där. Och så kom det ju spelare där med, med Håkan kom och Sen kom ju året efter också, Håkan Nordin och Thomas Dehn och Ingman kom väl året innan och sådär. Så, där. så att det, det var ju ett väldigt ungt lag som liksom svetsades ihop och Conny fick liksom fart på alla och utvecklades i rätt riktning och så vidare. Och första SM-guldet där, det var väl en, en höst där vi låg i mitten i, i, i tabellen om jag inte minns fel. Och, uh, då var det ju bara fyra lag som gick till slutspel också. Det var tio lag i serien och man spelade 36 omgångar. Och vi klättrade väl över det där slutspelsträcket bara några omgångar från slutet. Och sen fick vi allt att falla på plats och, och tog det första SM-guldet. Mm. Det var ju så ibland då, för att det lag som fick kampa in sig som fyra blev väldigt farliga i slutspelet då? Ja, det, man var inne i den där berömda bubblan. Sen hade vi ju lite skador under säsongen, inte minst då på Harald som var viktig och var lagkapten och som hade fått en jädra svår lårkaka. Så att han fick ju opereras och, och det var osäkert om han skulle komma tillbaka överhuvudtaget under säsongen. Men han... Bete ihop och jobbade hårt och, och, och kom ju tillbaks där i slutändan. Och det var ju kanske någon mer också som var borta där, som vi fick tillbaks. Så det var ju liksom hela tiden, det gick vår väg där lite grann på slutet. Mm. För, för ni, ni var ju och färdiga och bara avgöra det Men det var ju en hel del ledande spelare som, som höll i det här. Harald en av dem. Harald var ju en av dem. och... och, och um, um, Många som man såg upp till när man kom själv där, som ung spelare, inte minst Karl-Johan också var ju en fantastisk spelare att ha i kring sig, både som kamrat och, och föredöme, hur man ska uppträda i, i laget, och hur man ska träna och så vidare. Så att det, det var ju en bra skola för oss yngre, det måste jag säga. Mm. Vinner 81, och vad, vad kommer du ihåg såhär direkt ifrån 81-guldet? där? Nej men Det var väl den här, alltså... Spelmässigt så var det ju väldigt roligt där hur... Alltså, det var ju Thomas Sten och Ingman och Robin Eriksson tror jag, första kedjan. Vi var ju förstår seniorer. sen var det ju jag och Håkan och, och Janne Westberg. Så det var ju ett väldigt ungt lag. Men det var väl det som var roligt också. Vi, vi var ju likadana allihop på att säga. Men och sen Conny då framförallt som, som höll ihop det här och utvecklade oss. Nej, eh, det, var, det var ju speciellt naturligtvis i och med att det var första guldet också. Sen hade vi ju en, en målvakt utöver det vanliga kanske, han och Lassila där också. Så att, De plockade det ja. mesta? Han eh, hade en bra plockhandske. Mm. Mm. Eh, sen går vi över 81-82 där då. Då, efter, då var ju Färjestad etablerade i toppen. Mm. Då, var det ju, då, då var ni ju topplag när ni gick in i den andra säsongen. Ja, då gick vi ju in som regerande mästare. Ja. och slutet på 70-talet där, då hade vi klubben två raka finaler mot Brynäs också tror 76, jag. 75-76, 76-77. Som, var, 75, 76, ja, 76, 77. som torskade då. Så att det tar ju lite tid innan man etablerar sig mm. och förstår vad det handlar om och så vidare. Så att men det rullade väl på rätt så bra där. Mm, du fick ju ja. debut i VM också, Tre Kronor. Och i Helsingfors 82, då var Gretzky med också. Ja, Gretzky var med i Kanada, och Bill Barber och Bobby Clark. Och, så de hade ju ett rätt eh, namnstarkt lag, och, och Curry var ju med i Finland och så vidare. Så det var väl... Det var ju en stor upplevelse naturligtvis att få spela sitt första VM. Mm, du blev en av ledarna i Tre Kronor senare, men vilka var det som var ledare i Tre Kronor på den tiden? då? Ja, eh, Ledande spelare. ja du hade ju... Nu kommer jag inte ihåg riktigt, men det var väl Mats Valtin och Mats Näslund. Och, Sen var det ju en om proffs, något proffs kom hem och sådär. Det var Peter Hellander från, och Göran Lindblom, och Skellefteå. Och sen hade du ju Patrik Sundström, och ju... Äh, Jättebra ut där, och, ja precis, så blev en proffs efter det och så vidare. Så att det. <laughs> mm. och, de åren som kom här, då var ju... I och för sig, du åker över till och Prova lyckan i, i NHL där, du ska i Montreal Canadiens få göra någon match där men får spela i Sherbrooke Canadiens. Berätta hur det var att till Nordamerika. Det var ju så tidigt och Jag pratar alla svenska eller franska också Ja, de flesta gör ju det. Men i Montreal klarar man väl sig bra med engelska också. Men det ju, för mig var det ju en, en väldigt stor omställning. Jag hade ju aldrig varit där borta och aldrig spelat på liten rink eller sådär. Så att jag behövde väl lite tid och lära mig det. Men, sen var det ju lite om det var otur eller inte, jag vet inte. Men den organisationen som fanns när de draftade mig och ville ha över mig, de, de hade ju fått sparken och sen hade kommit in... Generalmanagern var ju kvar, Search award, men, men, men coachen och det här var ju nytt. Och han hade ju vänt en negativ trend på våren innan. Så han trodde ju på dem, tog det laget till semifinal. De höll ju på att missa slutspelet för första gången i, i Montreals historia. Så tog han dem till eh, semifinal, och eh, då trodde han ju mycket på det laget. Så han gjorde ju inga förändringar i stort sett. Så att det, En märkte väl direkt att det var lite svårt att, att ta plats. Sen, så jag blev nedskickad till farmalaget där det gick eh, väldigt bra. Fick du en pinne på match? Ja, eh, men det spelade ingen roll. Han höll på sitt. Och det, det får man, ju, man, vinna ju, man ändrar ju inte på ett vinnande lag. De, jag tror de fick stryk fem av de 36 första matcherna, eller någonting sånt där. Så det var ju... Sen fick de lite skador och sjukdomar vid jultid, så jag blev uppkallad och fick spela två matcher. Men sen eh, fick jag åka tillbaka. Och då kände man lite grann det där att eh, det spelade nästan ingen roll hur, hur man spelade. Man fick... i han hade satt liksom sitt lag och sådär. Vi pratade lite med dem inför år två, men fick väl inte riktigt... Vi vann ju Call the Cup i farmalagen mm. så att vi hade ju en väldigt bra säsong där. och jag hade ett jättebra slutspel, men man kände ändå inte att de verkligen ville satsa på en. Och för mig så var det ju viktigt att få spela och liksom vara viktig för lag. Och så, där, så att jag, det var inte riktigt de pengarna heller som det är idag. Utan jag valde väl att flytta hem. Färjestad stod med öppna armar och, och Montreal ville ha Kjell Dahlin härifrån. Mm. Så det, det blev väl en affär där så att alla parter var nöjda. Så det, det blev ett år. Mm. Men det var inte många europeer som har spelat i Montreal i det läget. Nej, det var väl bara Mats Näslund. Mm. Mm. Och han var ju där då när jag var där. Han, han gjorde ju det jättebra. då spelade ju, där var det var ju en tung kedja i Färjestad med, med dig som center, mellan Håkan Loob och, och Ingman. Men sen var försvann ju Loob, då blev det ju du och Ingman och lite andra. Ja, Dalin. Och Dahlin. Mm. Mm. När han kom tillbaka var det väl kanske Dahlin som klev in där. Vi hade ju Erkil Line också, mm. jag och Ingman. Mm. De där åren, vad säger du de? om den första delen på 80-talet? Ja, nej men det var väl... Jag tror man eh, satte ribban lite grann, för stakade ut framtiden lite grann. Man blev... Eh, eh, ja, med allting liksom. Med, med seriositeten, med träning och allting sånt. Och, och, och Conny då, som höll i det mesta där i början. Sen byttes ju coacherna. Han rörde på sig lite och sådär. Var på annat håll, men kom tillbaka. och vi vann ju två SM-guld till där på 80-talet. Ja, vi kommer fram där, 86. Ni spelade ju tre SM-finaler på rad där. Mm. 86, 87, 88. Berätta lite grann om den. Ja, 86... Eh, eh, då gick vi ju till final där och skulle möta Södertälje. Och det, eh, vi fick stryk hemma här den tredje matchen, om jag inte minns fel. Och, och, och var väl lite uträknade där. och, och, och vi bodde på, hade dagrum på hotell där i Södertälje och vi hörde hur de klirrade i glaserna för kvällens SM-firande. Men vi lyckades knipa den där matchen i Södertälje och så blev det en femte avgörande och då skulle den spelas på neutral plan. Och Olle som var sportchef på den tiden, han lyckades förhandla fram att vi skulle spela den i Karlskoga. Och, och, så det var väl kanske en fördel för oss. Men. Men vi vann den matchen, så att det, det har varit ett nytt sm Mm, Bra lag ni hade fått ihop där och det var ju du kanske och Tommy och några till som var lok i det här laget. Men sen kom det fram mycket unga bra backar då. Ja, det gjorde det. inte minst, det gjorde väl sitt sista år här då. Han var ju fantastisk. Där, så. Mm. Ung. 86 men sen skulle det vara Björklöven som gällde sedan 87, 88 och de hade ett kanonlag där uppe. De hade mycket bra då. Ja, de hade mycket bra och de påminde väl ganska mycket om oss med det här. Ett ganska jämngammalt, ungt lag, hungrigt. Eh, också mycket så här med, med kompisandan i laget och så där och, och virus som coach. Så de hade en bra period där. Och då fick vi väl bita det sura äpplet där, 87 va. Mm. Sen möttes vi i final igen 88, där vi vann. Så att det, det var stenhårt. Mm, vad var det som karaktäriserade den tiden då, när den är i mitten av 80-talet och mot slutet där? Jag, jag tror att... Eh, det var inarbetat då lite bättre? Ja, men jag tror att de, om man tar oss och Björklöven där så var vi ju väldigt lika med just det här med, med, med lagandan och att man, man hängde ihop jämt. Och, och sen att man tränade och det var väldigt ambitiösa killar och sådär. Så eh, jag tror att det var nog då eh, man började förstå att eh, det här är <laughs> på allvar liksom att det, man får ingenting gratis utan man får jobba hårt för det. Mm. Och sen kom Persson Nilsson och värvade många spelare. Då fick ni ju kanske... Alla, han tvingade André kurs lite det kanske? Ja, det var väl först då egentligen... som det blev med det, peka och Lust och de här ja, flera. som det började skilja lite grann ekonomiskt. Annars, så, fram tills dess så var det nog inte så stor skillnad eh, ekonomiskt var du än spelade i Sverige. Utan då valde man lite kanske de här mjuka värdena, att man just omhändertagandet eh, för hela familjen och sådär. Det, det var ju eh, Färjestad oerhört bra på på den tiden. Så vi fick ju väldigt mycket spelare hit för att man visste att eh, här blev man bra och här fick man bästa förutsättningarna för att lyckas då. Men sen kom ju Pers med den, den stora plånboken och helt plötsligt så såg ju många spelare att de kunde tjäna mycket bättre och spela i Malmö då till exempel. Det var väl då det drogs igång. Mm. Men sen kom ju en gammal en polare till det där, där Bengt-Åke. Då var det du och Bengt-Åke och, och Tommy Samuelsson och Håkan Loob. Ni spelade ju nästan hela tiden något år där. Ja, det... Ja, det var Lyckner som var tränare, vi kom in och ja, mycket då. Det, det blev väl lite så kanske. Man pratar ju ofta med rätt balans i lag och så. Det, det kanske vi inte hade om man ska vara riktigt ärlig. Utan det lades mycket pulver på den offensiva delen. Mm, och ni förlorade det... ju mot Djurgården någon gång där också. Ja. Ja, vi gick ju... Vi spelade väl några finaler om jag inte minns fel. Men, men vi räckte ju inte riktigt till ända fram. När det drog ihop sig. Men, mm. men... Sen eh, slut, har du spelat färdigt i Färjestad. Slutet 92 där du gjorde ditt sista... Ja, 93. Ja, 93, alltså, 93 Efter VM 93 då... då då ja, hade ju löst som sportchef draget till Tyskland året innan och Färjestad stod utan sportchef och ville väldigt gärna att jag skulle eh, ta den positionen. Jag jobbade ju på Sparbanken då och då kom ju bankkrisen också så att det, var ju, det var ju väldigt frestande att ta den där rollen här. som mitt sista år, för då var jag ju både spelare och, och eh, skolades in till, till sportchef. Så att, men jag kände väl att eh, det var ju inte så vanligt på den tiden att man spelade så mycket längre än 30 plus något år sådär. Då var jag 33 och kände väl att jag inte riktigt färdig. Jag tyckte det fortfarande det var roligt att spela. Jag åkte på VM, hade ett bra VM. och Sen eh, blev jag kontaktad utav en Ralf Kriger som har ett österrikiskt lag. Och, och under VM och fråga om... Han frågade om jag var intresserad av att röra på mig. Jag höll alla dörrar öppna så att säga. Och sen, sen blev det så. Och då gick ju Bengans kontrakt ut också. Så att han... Han var väl också lite intresserad av att röra på sig. Och Färjestad var väl inte riktigt tillräckligt snabba för att liksom signa upp. Utan då det vi att prova på det. Mm. Då försvann ni och sen och åkte Färjestad ner i Allsvenskan svenska. Mm. jul Årefter dig, det gick det fort där. Ja, det, eh, jag tror kanske man underskattar det där lite grann. Det är ju, man pratar ju ofta om centrallinjen och sådär där. Är att, eh, det är klart, Bengt-Åke och jag, vi var ju centra båda två. Sen var ju ytterligare Lars Karlsson då, var, var ju en tredje center som också var landslagsspelare. Men fick sluta på grund av sina knän. Och då är det klart att det, är, det blir ju kännbara förluster. Så att, jag tror inte riktigt man äh, tänkte på det, utan man underskattade det kanske lite grann. Fem gulder också i, i Falkers, österrikiska då. Men, äh, fem gulder där, den ligan. <laughs> ja, äh, det var ju en upplevelse. Vi visste ju inte riktigt vad vi gav oss in på. Vi sa ju det, bengt och jag, att äh, vi kan väl åka ner ett år. Det för våra fruar var ju mammalediga, så vi hade ju småbarn och sådär. Det passade väldigt bra och det var enkelt. Och vi sa att trivs vi inte, du är då är det ju hem. Det är väl inte mer med det. Och funkar det så när barnen ska börja skolan, så, då åker vi hem. Men vi var ju kvar fem år och barnen gick ju två år i, i skolan där nere. Vi trivdes fantastiskt bra. Det var ju en, en liga som... Våra första år, då spelade man i någonting som hette Alpenligan fram till jul, då var det österrikiska lag, italienska och slovenska lag i den ligan. Och sen eh, var det ett, eh, två finalmatcher bara hemma borta med de två första lagen. Och sen så fortsatte österrikiska ligan efter nyår då. Första året vi var där, då var vi bara fyra lag. Andra året var vi sex, sen var vi tio. Eh, men då behöll man de poängen som man hade haft mot de österrikiska lagen i alpenligan. Och sen möttes vi, ja, jag tror det var fyra gånger till eller någonting sånt där. Det var till och med var sex gånger till på vårkanten där. Och sen um, vart det finalspel. jag har förstått bara att det var rätt bra drag i hallen där också? Ja, det var ju fantastisk tid. Och, det med och, och draget runt omkring och så vidare. Och, och så höll ju det där i sig. Vi vann ju år efter år och då var vi också kvalificerade för att spela Europacup och sånt där. Och vi blev väl utslagna direkt de första åren men sen uh, lyckades vi vinna Europacupen också. Så att det, Ni slog ja. Dynamo Moskva. Det var på den tiden det var maskiner i Ryssland, eller ja, strax efter. Ja, det var det. det var, och det var ju inte flyt i en match, utan vi slog ju faktiskt TPS Åbo i, i kvartsfinal och vi slog Settin som var tjeckiska mästare i semifinal. Hade också massa landslagsspelare och sen skulle vi möta Dynamo Moskva i finalen som kom med fem femmor liksom stor stortrupp och det var liksom det är en del landslagsspelare och sådär. Och, och det var ju ingen som trodde det här skulle ju bli överkörning utan dess like. Och vi hade 17 utespelare vi och två målvakter. Två svenskar och lite transatlanter och lite ja, annat. Och lyckades vinna över dem i finalen så att det var ju. Den ishallen som vi hade, för finalspelet gick ju i vid våran hemmahall. Normalt sett så tog väl den ishallen in någonstans mellan 5 500 och 6000. Men då så byggde man extra läktare på kortsidan på, för Europacup-slutspelet. De, de sa att 7-talt 7500 skulle vi få ta in. Men de sa att det var 9000 inne i underfinalen. <laughs> Jag tyckte det var ungefär som de sa i Färjestad för att Gå ner för kioskerna har det på 70-talet. Kliv ner. Ja. Men, men om vi börjar med Färjestad, 14 säsonger har du. var lagkapten från 85 och sånt där. Ungefär tre guld, sju finaler. Ja. Sammanfattar den tiden. Nej men alltså... Vi var ju väldigt framgångsrika. Man, man, men det jag tänker mest på det är ju alla goa killar man har umgåtts med. Och man, man, vi var verkligen ett lag hela tiden. Alltså man säger man gråter ihop, och man skrattar ihop och firar ihop. Liksom. Och det stämde väldigt bra in på oss. Vi, när vi tränade, då tränade vi väldigt hårt. När vi, när vi spelade, så då, då spelade vi med hjärta och ville vinna. Och och sen hade vi roligt vid, vid sidan om också. Då. Vi åkte ju utomlands tillsammans. och så Så här. Så att vi, vi var verkligen, Det var ju då det här begreppet familje, familjen myntades också. Det, det, det stämde väldigt väl in på, på oss på den tiden. Och det var väldigt roligt. Mm. Kjell Lennert, legendarisk ledare. Du, du har väl säkert någon rolig som du kan ta, ta... Ja, ja, men Alltså ledarna på den tiden, det var ju både Kjell och, och, och Lars Glennert och det var ju och Conny naturligtvis. Det var, det var ju ledare som eh, var väldigt måna om en. alltså man, man, man blev väl omhändertagen och de kunde ju namnen på flickvänner och barn och allting också. Så att det var ju väldigt familjärt och sådär. Va? Och sen eh, ärliga tag, raka tag. Jag skrev inte på ett enda kontrakt någon gång utan det, man satt där med Kjell mittemot och, och, och sen så sa han att det blev väl bra. Ja det blev bra, sa man. Och sen, ja, ingen idé att säga något. och sen så var det den här och sen var det så. Och var det så att man kom i knipa eller någonting någon gång så, så, eller behövde hjälp med något så fanns de där och, och löste problemen liksom. Mm. Uh, vi tar på VM-sidan, åtta VM. Två guld, tre silver och du var ju kapten vid mängder av tillfällen där också. Landslagskarriären då, det, det är ju många skönheter. Det var ju en kedja, med dig och Bergqvist och, och Södergren också som fick till och med sjunga in en låt till VM 89 nio Globen. Lyssna på den det som går in på Youtube, han är en ja. ung ryggesångare Ja, nej det var ju också roligt, men på den tiden så var det ju alltså... Det var ju som att åka till sitt andra hem ungefär när man skulle iväg med landslaget. Eh, merparten av laget spelade ju alla turneringar. Det var ju i Sverige och det var Prag, och det var i Finland, och det var i Globen. Och, det var på den tiden de baste Ja visst, alla, alla ställde upp och ville verkligen spela i landslaget. Och sen så till VM så kanske det kom in tre, fyra NHL-spelare som skulle spetsa till det där lite grann då. Men, men år efter år så var vi ju merparten, vi var ju den här kärnan som man gärna vill ha då. Kär, kärntruppen och, och, och det var ju fantastiskt roligt. Och vi, det blev ju så att vi, alltså, vi hade ju mycket läger och så i Stockholm och bodde på Hotel Globen och Globen. Personalen kände igen oss och så allting sånt här. Så det blev det var en, en jäkla rolig tid alltså, måste jag säga. Och det blev ju fortfarande kontakten med flera och Vi umgås ju titt som där. sådär. Två VM-guld har du. Det var, vi börjar med 87 då. Det, det är ju många som känner till. Det var Bengan med också. Ja. Eh, Bengan, Håkan och, och Pekka spelade väl här då också. Så att, nej, det var, ju, det var ju så oväntat. Alltså, då var ryssarna ännu starkare. Det var, ja, i, var Fetisov och grabbarna då. Ja. Alltså i början på min landslagskarriär, där, det var ju... Man sa ju alltid innan man skulle möta Sovjetunionen att ja, men ”idag har vi chansen”. Och sen, måste börja bra. Och innerst inne så var man glad om det inte blev tvåsiffrigt i baken då. Men sen började vi att närma oss och det var väl också den här vevan när, när spelarna här hemma kanske fick bättre möjligheter. Man kunde gå ner lite i arbetstid eller man började träna lite, ähm, ja, lite mer noggrant och med fys och så här. Och helt plötsligt så började vi närma oss äh, ryssarna lite. Vi ska veta att de var helt heltidsanställda av armén. Där, ja, och, ja. Mm. Se och de kunde stå och träna backhandspass en hel förmiddag. Det, det var så? Ja, nej, de äh, levde ju ihop. De bodde ju på en camp elva månader om året. Så att de var ju väldigt samspelta och vältränade. Så vidare. Men... men um, i, i, I Wien där då, då höll vi ju först på att missa... Det är ju en gammal historia, men det, så var det ju faktiskt. Vi höll ju på att missa slutspelet. Mm. Uh, men det var ju... För, för, för Tyskarna hade ju använt en spelare som hade spelat med polska juniorlandslaget. och, och, och då var så, sånt där? Ja, uh, då mm. var det en massa tjafs om det. Att uh, de hade använt en spelare som de inte skulle uh, ha fått och så vidare. För då... Skulle vi inte få ta med våra poäng som vi tog mot tyskarna då skulle finnarna ta vår plats i slutspelet. Men då var det ju en civil rättegång, en domstol som fastställde att resultatet skulle vara om man fick tillstånd till att spela den där spelet. Så det var ju, vi, vi kastade så in och ut ett par dagar där. Men sen när vi väl var i slutspelet då, då, liksom, då rullade det ju vår väg och då vi lyckades vinna det där eh, VM-guldet fast vi satt på läktaren då för då skulle ju alla möta alla i slutspelet. Och vi hade spelat klart och slagit Kanada sista matchen med 9-1 och sen eh, var det en match kvar då. Och då var det var ju eh, ryssarna, tjeckarna och, och då var ryssarna tvungna till att vinna den matchen för att vi skulle ta guldet. Så det var ju en speciell känsla naturligtvis. Det kom ju så oerhört oväntat. Men, men, men det var ju då det började med det här när landslaget kom hem, så var det Sergels torg, det, det var drag runt hockeyn. Ja, det, det hände mycket grejer där som man inte hade en aning om, att det skulle kunna vara så i Sverige. Det visste att det betydde mycket för, mycket för många, alla som satt hemma. Och, ja, absolut. Och hockeyn var stor. Ja, hockeyn var väldigt stor. Och det, det, det var ju något nytt att se hur, hur folk eh, firade och, och kunde glädjas med, med Tre Kronor. Liksom. Ju... Mm. Guld 91 också då och, då började det komma in en ny generation. De här killarna, Smartin, Norrby, Mats Sundin, Niklas Lidström. om det här laget 91 där. Ja, nej, men det var ju... Eh, då, då var det ju helt andra förutsättningar för då hade vi ju varit eh, Tog ju silver året innan i Bern. Och, och var ju hårsmånen från att vinna guldet redan där. Men... Um, vi hade ju ett väldigt bra lag, fick hem några bra spelare från NHL då 91 Och var ju helt plötsligt lite favoriter där. Och, sen, och du var med och ledde det laget då på den tiden? Ja, vi var ju många. Men jag var lagkapten och Det var... Och, och, men det var många ledartyper i det där laget. Men sen då var det ju Lidström, Conny igen, då, som vågade satsa på unga spelare. liksom Lidström var med, och, och de var väl runt 20 där. De då, och Sudden kom hem. Han hade ju spelat en säsong i Quebec. Quebec. Åker dit som en liten tanig yngling och kommer tillbaka där på vårkanten som är fullfjädrat proffs. Mm. Nej, det, var, det var jätteroligt. var ett mål där på Tre som har gått miljoner gånger i ja. tv. Men då fick vi ju inte stycken Då gick vi igenom hela turneringen obesegrade och lyckades vinna en ren final mot ryssarna. Det var ju någonting man bara hade drömt om innan. Så det var ju naturligtvis väldigt stort. Då fick du guldpucken också, det, det har ju alla de bästa fått om vi säger så. Men det är det största du kan få individuellt i Sverige. Ja, det var Sveriges ju... bästa hockeyspelare. Ja, det var ju väldigt roligt. Det, det, det var väl min bästa tid som hockeyspelare då. Vi vann VM-guld, jag fick guldpucken samma dag som jag fyllde år. Och Carola vann melodifestivalen. Ja, ja, det går inte att glömma bort det är i det här läget, det blir en jäkla dag. Eh, tre OS, eh, Sarajevo, Calgary, Albertville, berätta, du har spelat tre OS, berätta hur var att Nej, det var ju, alltså OS eh, är ju speciellt så när man umgås på den tiden. Så bodde ju alla i os och alla liksom, eh, man hejade på varandra Och hade man möjlighet så gick man och kollade på de andra eventen Och så träffades man i os där på kvällen och man samtalade och så lärde känna andra. Det var ju skitskoj alltså. 84 var Thomas Gustafsson en av de stora där. Och liksom. Ja, och Ja, 88, 88 framförallt 88, i Calgary. Det var ju inne i, den velodromen var ju inne i själva OS-byn. Så att det var ju väldigt lätt att, att ta sig dit. Då. Men sen tyvärr, eh, eh, när vi kom till Albeville, då blev ju det som ett VM helt enkelt. För vi var helt i hockeyn, helt isolerade uppe i en liten by i bergen. Där, eh, så vi hade ju inget eh, samrör med, med lumgängen med de andra atleterna. och Det var ju lite tråkigt faktiskt. Mm, där blir det blev där några brons där då? Ja i Sarajevo och Kaj. Två, två, två VM-guld VM, och tre VM-silver har men då är det ett par brons där också de, i OS? Ja, 84-88. Mm. Mm. Och I Albertville 92, då hade vi ett väldigt bra lag och var lite favoriter där också. Men då, tyvärr så torskade vi mot checkerna i kvartsfinalen. Mm, 88 också, då var det ju Calgary och då spelade ju Håkan Loob i Calgary också. Ja. Han hade lite grann... Han visste hur det såg ut där. Lite grann. Så det var ju Olympic ja. Saddledom där förresten. Ja, innan i var Så de var ju borta. Han var väl hemma någon, någon, några dagar där under OS, så vi hann träffas och lite så. Men annars så var ju, fick ju de spela bortamatcher då när OS pågick. Mm, 267 landskamper totalt också här. Och, vad kan en komma ihåg från 267? Det låter ju... Ja, det är ju som en hel eh, seniorkarriär ja. i landskamper då. Va? Ja. Nej, det blev ju 12 år i jag så är det är klart att det blir På den tiden också, spela oftare? Ja, det, vi spelade ju i stort sett alla matcher. Det var väl något år där det var VM på... på OS på våren och VM och så var det Kanada Cup på hösten. Så det var väl något år där man hade 100, drygt hundra resdagar. Så att det, det blev mycket med landslaget då på den tiden. Mm. Men det är klart, det är väl några matcher, så där, några höjdpunkter man kan komma ihåg. Så, men annars är det ju mer det här, just gänget och så. Alla resor och allting som man, man har upplevt tillsammans som man fortfarande har kontakt med en del. Och, så det, Sen är, om man ska titta, för min egen del så uppskattar jag ju väldigt att man har fått spela, men man kom ju mitt emellan, om man säger, många stora spelare som man har fått spela med, både Börje Salming och, och mm. den generationen eh, och de här som kom fram som har, kanske blev våra största spelare hittills, då, med Lidström, Sudden och Foppa och de här. Och det har ju varit väldigt roligt och, och man tänker tillbaka. Mm. Mm. Två Canada har du gjort också och då är mm. det ju alla de bästa från... All... Det var ju det... Där satt ju och på förra Canada Cup för då visste den äntligen för en äntligen får en tredje de Jag är ju så att... En, en, en kunde inte se på, på rullande på det här nhl sen ja. för varje gång så, så, som dessas aldrig bäst skulle ja. spela. Det var stort. Ja. Nej, det var Då ju... var det bara att gå upp på natten. Ja, jo precis. Det... Så var Har du några speciella minnen ifrån de matcherna där? Ja, alltså, de var ju... Svenskarna hade ju väldigt mycket bra spelare där borta, så att de, de var ju rädda för Sverige helt enkelt. Mm. Eh, så därför så blev ju vi lite misshandlade så att vi fick ju inte spela mer än en match på ett och samma ställe, utan vi fick ju flänga och fara. Nere i USA, upp i Kanada, upp bort i mellersta Kanada, ut på östkusten och sen tillbaka till Toronto. Medan Kanada kanske var på två ställen. <laughs> och kunde förbereda sig och så vidare då, och, och på ett annat sätt. Så att, eh, det var väl lite speciellt. Jag vet, det kokade många svenska ledare där. Och för, med kort varsel flyttade de någon match för oss också. Och då skulle vi flyga Fyra timmar till en, en liten håla där i mellersta Kanada någonstans och sen eh, tillbaka och sen mm, till Toronto så match där kvällen efter mm. eller någonting sånt där. Så det var, Kanada, det var lite rörigt. Så. Kanada hade mm. spelare som Gretzky, Lemieux och Mark Messier till ja. exempel. Och, ja. Lindros kom fram där. Äh, rätt och... många tuffa spelare. Ja. Jag vet inte om de var lika hårda mot er som de hade varit alltid mot Sovjetunionen tidigare, för då var det ju då var det nästan ja. laglöst ibland. De, de skulle slå Sovjet? Ja, det skulle de. Nej, riktigt så uppträdde de väl inte mot Sverige som de gjorde mot ryssarna. Det, det, var, ju, det var ju krig mellan dem. Så att det, men det är klart att de gick ju aldrig ner sig. Så att det, det, det var väl tuffa matcher. Men de tog ju ut Också, alltså till de här, då tog de ju ut sina bästa hockeyspelare. De tog ju inte ut de här busarna om man säger. Utan de, sen hade de väl några som kunde spela både och, som Messier till exempel. Men... men nej, det var... tuffa matcher. Mm. Slut på aktiva karriären som spelare 98, men sen fortsatte du i Färjestad. Berätta lite grann om vad du har... Under åren här där du har du varit sportchef och du har varit marknadschef och har varit att bygga lag. Och... Ja, när jag kom tillbaka från Österrike så var jag lite involverad i ett annat företag som en kompis eh, drev. Men, men ganska snabbt så kände jag väl att det var inte riktigt min grej. Och, eh, då öppnade sig en position. Det var ju då Färjestad hade börjat prata om arenan och allt det här. Så då träffade jag Lars Lennart och han eh, erbjöd mig en, en plats där jag skulle driva tre projekt i att börja med. Då hade det blivit klartecken med arenan så jag skulle sälja in logerna i arenan för det var ju ett helt nytt begrepp. Jag skulle ansvara för invigningen och jag skulle ansvara för det VM som vi också fick då tack vare arenan. För då, 2002, ja. Ja. Och det var ju första säsongen i nya arenan och tillsammans med Göteborg och Jönköping skulle vi ha varsitt gruppspel där då i, i VM. Så, det, så de tre projekterna drev jag. Och sen när VM var klart där 90, eller 02, då blev jag marknadschef. Mm. Men det här med, med nya arenan, det, det mm. var ju viktigt för Färjestad för då, då, då gick du in i nästa fas. Liksom, och oerhört tumpa. viktigt. Man tog ett stort beslut i mitten på 90-talet. Då var ju jag i Österrike, men då hade man ju fattat det beslutet att ska vi bli professionella här, då måste vi öka träningsdosen och så vidare. Och killarna kunde... Man tränade mer dagtid och killarna blev professionella. Helproffs. Och ganska snabbt så förstod man väl också att då ställer det andra krav på organisationen och arenasituationen då. Så då tog man ju beslutet där att eh, göra någonting åt arenan. Men, men det roliga var ju att eh, jag kom ju in lite grann där också att det eh, var ju oerhört noggranna med att eh, veta hur vi ville ha det. HV, de, de pratade, byggde ju samtidigt. De fick bygglov och var väldigt ne, rädda för att kommunen skulle ändra sig, så de satte spaden i backen i stort sett dagen efter. Och de hade ju vänt sig till byggar, byggfirmerna och sagt att vi vill ha en ny ishall. Och sen hade då olika byggfirmor lämnat in förslag på hur de skulle kunna tänka sig att bygga och så vidare. Medans eh, vi ägnade ju ett helt år åt projekteringen av nya arenan och åkte runt i världen och tittade i Kanada och i, ja, i Hartwall i Helsingfors och liksom på massa olika ställen. Vi var till och med på stora fotbollsarenor som i Barcelona och så vidare, hur man löser logistiken med, med så mycket folk och sådär. Och sen hade vi med arkitekt och så från första början och sen så växte det fram då hur vi ville ha det. Så vi plockade ju mycket godbitar från det vi hade sett. Och sen pratade vi bara arena hela tiden. Vi sa aldrig ishall, utan det var ju en, en arena som skulle funka till andra grejer också än bara hockey. Och sen vände vi oss till byggfilmerna och sa att så här vill vi att ni bygger. Och så det var men, men, men efter det sen så blev ju Färjestad eh, åt en stormakt här i många, många år. Ja, det, det var ett eh, väldigt stort steg och publiken kom ju. Det var ju vi hade ju ett publiksnitt på 7700 tror jag i den arenan då. Det var ju orolig att vi skulle ha någonting att dra för, för det skulle bli <laughs> ja. för mycket då. När ja. det gick från de 5000 ungefär ja, till 8. precis. Men ett gediget arbete och signade upp bussbolag och allting sånt där som körde hit folk och då, då kunde man ju inte se alla matcher på tv heller. Då kunde man ju se en huvudmatch och så kunde det två på pay-per-view. Så att man kunde, hade man tur så kunde man kanske se Färjestad en den Men de flesta ville ju se live och det var ju helt en annan, helt annan komfort i arenan. Och det kom ju mycket mer kvinnor till matchen också för det var bättre med, med varmare temperatur. Det är bättre med toaletter och restaurang och allting sånt där så att det... det ena gav det andra. Det, det var ju en oerhört rolig tid. Mm. De bästa spelarna som du har spelat med, om vi säger om vi börjar med de bästa att spela med i Färjestad? Alltså... Håkan och jag och Tommy, vi hängde ju ihop i stort sett. När vi, när vi var i Färjestad alla tre, då spelade vi alltihop. Så det var ju speciellt. Sen kom ju Ingman in väldigt starkt där och, och sen när Håkan stack och så var det någon annan på hans position. Men, men vi tre, vi, vi fann ju varann väldigt snabbt. Sen om man säger på, på den tiden också, vi, vi var så drivna på något sätt. Så vi, vi, vi ville vinna och då var det inte så modernt med att man satt med egna paddor och i laptops i bussen och såg på egna filmer eller så där. Utan i, vi satt ju väldigt ofta med taktiktavlor och kom på egna grejer hur vi skulle spela och så där. Och, eh, så, så där. Höll man sig bara inom ramarna så fanns det utrymme för egna grejer. Så att, Tekningsvarianter och liksom... powerplay -spel och så vidare. Det var vidare. lite tidigare än... Mm. Det, blev, det, var, det var nya grejer då? Ja... Nej, men jag tror att det är just det där att... Uh, vi var så drivna på något sätt. Det var det som tog oss uh, långt. Fick, Bästa, vi, fick vi stryk, alltså, då var vi ju skitförbannade i ett dygn. Och sen när det hade lagt sig, då var vi redan på nästa uppgift. Så att mm. Bästa spelare som du de mött i... Det... Asual eller Litsen som det heter då? Ja, det har ju passerat jättemånga naturligtvis. Men du, du har ju den där som just då, men som har blivit stora sen. Om du tänker Som Lidas och Sudden och Foppa och de här. Och jag kommer ju ihåg när de kom fram där med galler och så där. Att, att man såg ganska tidigt att det kommer att bli bra. Men, men det, det var har ju... några år på 80-talet med, med Djurgården och det var ju Djurgården flera gånger. Ja. Det var Nej, det, av och Djurgården ett tag. Ja, och Djurgården var ju, det var ju en lagmaskin. liksom. Ehm, och sen när de kom med 1-3-1. Det, det var ju väldigt ovanligt man hade ett sådant strikt system. som... Vi rådde inte på det helt enkelt. Vi, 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 vi blev... Eh, ja, vi gick i fällan gång på gång kan man säga. Det, där, de... var, där var de ju duktiga mm. på att hålla sig till det så, till hundra procent. I kronorna blir det bästa som vi, vi har nämnt här kanske, men bästa du har mött dem, om vi säger ifrån de andra lagen, för det var ju... Hur rankar du det här, Fettisov och, och, och det gänget då? Va? Ja, nej, men hela den femman var ju speciell, alltså men Fettisov och... Kasatonov. och, och, och mm. äh, Kassatonov. Kassatonov där bak, Larion. Starka pojkar. Det. Ja, det, det var det. Det var ju något speciellt naturligtvis. Han står ju och gråter nästan, kan jag säga när Sundin det avgörande Ja, Det är inte ofta som de tappar ansiktet Nej, ansikter. Jag bara, nej inte. Det, så var det ju. Hade sen, ni någon kontakt sen med sen dem var, i Malla eller nej, någonting? Det var, det var ju Larionov som var... Han kunde lite engelska och var ju väldigt uh, mer öppen så medan de andra gick ju alltid för sig själva och kunde ju inte ett ord. Men sen... När de bytte ut den femman då, och vilka satte de in då? Ja men då kom Bykov, Kamensky och Shuntov. <laughs> ja, och, och sen så att det var ju, de hade ju... Det var den näst bästa Och så Fedor och de här som... Eh, Mogilny och de här. Det var de fram. innan, det var innan. Alltså, det började 89 då när Mogilny var på Ja, det gjorde mm. det. Men, ja. Nej sen hade ju Kanada de här naturligtvis med... med det, Både Gretzky och Lemieux, och Ray Bourque och Paul Coffey. Och de här, så det, var. Mm. det var rätt många du fick möta. i det, i det där, men Om du sammanfattar din egen karriär, vad är det roligaste? Förutom den här lågkänslan och allt sånt. Ja, När jag får den frågan, då är det ju VM-guld 91 i Åbo, naturligtvis. Det, det, Dels för att vi vann VM-guld, men också för att jag hade en bra säsong. och en bra turnering. Då. Det är ju det är lite speciellt, naturligtvis. Och vi gick obesegrade genom turneringen. Och sen. Men på, alltså, det är ju... Man, man, man tänker tillbaka, så, så äm, det är man nästan mer glad idag liksom än vad man var då, för man var så fokuserad hela tiden. som man... Ja, vi vann och så firar man några dagar och sen är man på nästa uppgift. Då, för det, det kom ju någonting hela tiden som man skulle förbereda sig för och som man... man ja, man inte ner den tiden till att och, och, och fira och njuta så kanske. Så, men nu när man tittar tillbaka så, där så är det ju med, med stor tillfredsställelse naturligtvis. Vad säger du om Kronor och så där idag? Då? till Kronor tycker jag är synd att det har blivit som det har blivit med, med att man ska... Men det hänger väl ihop lite grann med också kanske att det är tuffare program idag. Man spelar mer omgångar i, i serien och så vidare, men... Men det är nytt lag i stort sett till varje turnering och sen när VM kommer då, då ska det vara ett rent... Eh, ja, ett lag med bara spelare från Nordamerika i stort sett. De tar till och med ut farmalagspelare Det var tvärtom då? Ja. Om man säger... Ni plockade in några spetsar därifrån? Vi plockade in några som höjde kvaliteten på laget. Idag tycker jag man tar in kreti och pleti där bortifrån och, och man ger spelare uppgifter som de inte är vana vid bara för att de spelar där borta. Det kan jag tycka är lite synd att man inte kanske ger de hemmaspelarna att man ger fler den möjligheten. för det, Jag tror inte de skulle göra ett sämre jobb. Mm. Ja, SHL då, du är ju våran expert annars, men vad säger du där? Om vi jämför med din tid, vad är det som har blivit bättre? Ja, alltså, det är ju en oerhört skill skillnad på farten. Tempot idag är ju så oerhört högt och det kanske ibland man skulle tjäna på att dra ner det lite grann för att det blir ju inte riktigt det här passningsspelet kanske och alla varianter och så där som man såg förr. Men, men farten är ju... Det hänger ihop med reglerna också kanske. att det, det, Man får inte inte fira och minsta lilla hakning så åker du ut och så vidare. Men det var ju mer tillåtet på vår tid, då, om man säger. och Vi satt ju till och med det i system lite grann att man skulle hjälpa backarna när de dumpade in pucken och hålla upp ytterforwards lite grann så att de fick mer tid på sig och så vidare. Så det är väl... Men killarna, alla killar idag, är oerhört vältränade och, och de har fart. Och, så att det, det är ju den, den stora skillnaden. Har mm. det någon speciell som du är imponerad av, som du tycker... Oh, det här är en riktig sån här som vi skulle med när, när vi spelar? Ja, men det är klart att det finns. Det finns ju många spelare som, som är duktiga. är svårt att plocka fram någon sån nu. Men, men, men det, det, är, så, det har ju blivit så tätt också, så det är svårt för någon att dominera på det sättet möjligen. Är det någon enstaka som kan dominera på det sättet som man gjorde förr. För då, då tyckte jag när man såg de bästa spelarna komma in. Det såg en de direkt då. De såg ja, nej det blir svårare. Det är svårare idag. Men det är klart, de, de, de bästa de sticker ju innan de har blivit ett namn här hemma nästan. Mm. Det är ju... Det började ju lite grann där när man... Kanske i, i eh, ja, början på, på 20-talet. Eh, att man tappar sina bästa. Det har ju lagarna vant sig vid och, klar, och klarar av att hantera. Men när man sen börjar tappa fyran, femman, sexan kanske som skulle ha fyllt luckorna efter de bästa. Då helt plötsligt så blir det svårare att bygga lag och så där va. Och, och många av de här killarna som sticker de är, de är fortfarande juniorer eller ska gå in först, som år och så. När du kom in i Färjestad då spelar de killarna bara i Färjestad? Ja. Karl-Johan Sundqvist, tiotal år eller någonting. Ja. Till exempel ja, med flera precis, av dem. Precis, precis. Det var... Så bytte man ut någon bara så här, men man hade den här kärntruppen år efter år. så länge man... Som bodde i stan och kände varandra. Och det, ja. Det var ett annat då. Ja, och som drev laget framför allt. Mm. Thomas Rundqvist, 14 säsonger i SHL, 8 VM, 3 OS, spelat i NHL, 5 Österrike. Säsonger, vinster i Österrike, Europacupmästare. Guldpucken tycker jag nästan är den tyngsta det är faktiskt. men merar då, stort tack för att du tog dig tid. Mm, tack själv! Och till er andra här, ni fortsätter väl att titta på, på Glimt TV? Och ni ser oss vi är en tv-kanal så vi finns på Zappa, Telia och Tele2. Ni hittar oss även på vår play-sida glimt.tv och det finns ju på andra ställen också. Där det är bara att följa. Ha en bra dag! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, Elektra Lindblad och Motortrend.